Den soliga skoterturen i fjällen norr om norska Tromsö slutade dramatiskt för de här killarna. 20-årige Magnus och hans 6 kompisar hade kört bort från de tillåtna skoterspåren och roade sig med att se hur långt upp på berget de kunde köra utan att välta, en riskabel lek som kallas highmarking. När en av killarna brände iväg en sista gång tog Magnus fram sin mobil för att filma det hela. Men istället för att som planerat se kompisen vända om och komma tillbaka får de syn på något oroväckande. Kompisens highmarking verkar ha utlöst en lavin. Magnus säger till Expressen TV att han tidigare bara sett laviner på håll men att han kände igen tecknen. Åh oh, fan, hur ska det? Han var bara i gasbim och gänget slängde sig snabbt på sina skotrar, men Magnus stängde inte av kameran. Och så gick allt fort, farligt fort. Magnus hamnade på mage under snömassorna men lyckades kämpa sig upp. Samtidigt körde vännerna som klarat sig undan snöskredet för att leta efter han som utlöste lavinen. Först såg de ingenting, men plötsligt upptäckte de en hand som stack upp ur snön och genom att dra och slita i handen lyckades de få upp killen, berättar Magnus. Och kompisgänget hade änglavakt. Ingen av dem skadades av lavinen. Överläkaren Mats Gilbert på Universitetssjukhuset Nordnorge säger till norska VG att highmarking är livsfarligt och att det orsakat flera dödsolyckor. Den här filmen som är från i början av mars vill Magnus sprida för att visa hur snabbt det kan gå när lavinen är ett faktum. Han tänker fortsätta köra skoter, men numera håller de sig till de utsatta spåren, säger han.